Tack vare att skärmen är kapacitiv kan du använda den på samma sätt som en smartphone eller surfplatta. Till exempel, peka en gång för att göra ett val. Peka och håll kvar för att öppna en meny. Gör en svepande rörelse för att gå från botten till toppen av menyn. Gör en snabb svepning för att byta sida eller musik. Dra och släpp för att flytta en app. Dra ihop eller dra isär med två fingrar för att zooma in eller ut på kartan.